Så länge jag kan minnas har jag längtat efter att ha det hemma någonstans. Jag visste det första gången jag såg dig. Att du har en uppgift här. Vad är det du är rädd för? Du vet att vi är utvalda. Att Knutby är speciellt. Du får det för mig.